Här, mitt ute i de småländska skogarna, i utkanten av Jönköping, ska kampen om titeln mästerskytten avgöras. Sex av Sveriges främsta sportskyttar är här för att tävla mot varandra i olika skyttediscipliner inom pistol, gevär, leduva och viltmål. Alltså de fyra huvudgrenar som ingår i Svenska Skyttesportförbundet och som våra 1050 föreningar runt om i landet erbjuder sina medlemmar. I programserien kommer ni också få en inblick i deltagarnas framgångsrika karriärer och lära känna dem lite närmare. I fem avsnitt fyllda med spänning och underhållning får ni följa den i kampen om mästerskytten-titeln. Vår första anhalt är Nässjö jaktskyttecenter, där det första tävlingsmomentet, lerduva, ska avgöras. Förhandsfavoriter är utan tvekan de båda lerduveskyttarna Rebecca Bergqvist och Nathalie Larsson. Jag skjuter ju inte jättemycket nu för tiden längre, så att, det är alltid kul när det smäller, så det blir spännande. Det ska bli skoj. Det känns ändå skönt att få börja med hagel första dagen. Det känns lugnande i alla fall för min del. Det är nog första platsen jag siktar på, sen får vi se hur det går. En av utmanarna är gevärsskytten Carl Olsson, som har provat på leduveskytte ett par gånger tidigare. Jag är ju ingen leduveskytt, men vi ska nog kunna träffa någon duva i alla fall. Det är väldigt annorlunda mot det jag håller på med annars. De leduveskyttar vi har här, de är man ju inte så överraskad om de fyller det här. Men jag tror på... men Morgan såg ju också stabil ut faktiskt. Bättre än vad jag kanske hade förväntat mig. Och Emil har jag också, håller jag ganska högt. Jag sköt på min svensexa. Och då gick det ganska bra. Det är väl enda gången jag skjutit hagelgevär förut, tror jag. Vi var väl... Det var ju 10 pers och jag... Ja, men jag klodde allihop i alla fall. Ja, han har ju tjuvtränat där på svensexan precis, så att det verkar ju väga tungt då. Ja, men topp 3 kanske, topp 4, där någonstans. Jag är nöjd med hamnar i alla fall. Det känns väldigt spännande. Jag har aldrig skjutit med hagel förut, så att det ska bli intressant. Ja, tack. Nej, alltså jag ska bara träffa de här duvorna, det är mitt mål. Sen... Vart det hamnar, det blir som det blir. Nej, all leduveskytte och hagel, det är ju inte min grej riktigt. Så att, inte någon mycket erfarenhet, men bössan passar hyfsat tycker jag. Och man träffar när man siktar på duvan, så att, det är ju lovande. Hej och välkomna till mästerskytten. Hoppas ni är taggade. Vi ska skjuta lerduva. Tävlingen kommer delas in i två moment. 20 skott på skit och 20 skott på sporting. Och i skiten här då, som vi ska börja med, kommer ni skjuta från två plattor. Vi kommer börja med platta 7, där ni kommer skjuta 10 stycken enkelduvor. Och sen när ni alla skjutit sina 10 duvor, flyttar vi ut till platta 4 här borta, där ni kommer skjuta 5 stycken dubbler, alltså 10 duvor som kommer från varsitt håll. Och de träffar ni får in tar ni med er till nästa gren i sporting och så blir det 20 skott där och så får vi en slutlig segrare sen. Den som har flest träffar totalt i bägge grenarna.
Med de orden sagt så önskar jag alla lycka till och kör hårt. I varje gren tilldelas skyttarna poäng efter sin placering. Vinnaren får 12 poäng, tvåan får 10, trean 8, fyran får 6 poäng, femman får 4 och sjätteplatsen ger 3 poäng. Ja, men vad var det? 20 duvor, så säg 15 i alla fall. Vi ska skjuta 20 skott eller? ja men 16 kanske, 15-16. Men det är ganska många dubbler på platta 4 och den är väldigt svår även för mig. Så att, skulle jag få med mig fullt hus så är jag mer än nöjd. Ja, enkelduvorna är såklart mycket enklare. Där är det mer rakt på. I dubblerna måste man ju köra lite framför kanske, så att det blir nog svårt med tajmingen där kanske. Man är inte van. Här bakom döljer sig första priset som ni tävlar om. Vinnaren av mästerskytten får alltså detta snygga vapenskåp från Scandinavian Safe. Skåpet är av modell SP66, militärgrönt med gulddetaljer och givetvis försedd med vår stiliga mästerskytten-logga. Låt kampen börja. Ja, den snabba analysen var att jag sköt lite för tidigt. Jag hann inte riktigt upp och börja sikta, utan jag mest bara lyfte och pang, sa det ju. Så att man sköt lite under då i detta fallet ju. Så att, ja, det är som det är.
Rebecca är fortfarande i ledning när det nu är dags för skidskytten Nathalie Larsson att göra entré i tävlingen. Men först ska vi få bekanta oss lite närmare med henne. Jag heter Nathalie Larsson, är 36 år och tävlar för Dannemora jaktskytteklubb. Jag började med lerduveskytte när jag var 12-13 år tror jag. Jag tog jägarexamen då och tyckte att lerduveskyttet var riktigt roligt. Och när jägarexamenproven var avklarade så var vi några stycken i samma ålder ungefär som fortsatte träna lerduver. Och att det blev skit beror mest på att min pappa var skitskytt. Så att det var ganska naturligt att det blev den grenen. Min skyttekarriär har kanske inte varit superlång i jämförelse med många andra skyttar som håller på i otroligt många år. Men jag sköt i landslaget i 10 år ungefär. Och under den tiden så hann jag resa väldigt mycket, uppleva många nya ställen och träffa otroligt mycket trevliga människor. Så att jag är nöjd och glad över att jag har fått de upplevelserna. Den prestation jag är mest stolt över är nog OS-tävlingen. Även om det inte blev medalj, men jag presterade på toppen av min förmåga. Och var riktigt nöjd över att jag klarade av att hålla huvudet kallt i den situationen ändå. Själva tävlingssituationen är ju precis som alla andra tävlingar, men allt runt omkring är lite annorlunda. Men den är jag nöjd med. Jag har väldigt lite erfarenhet egentligen av andra skyttegrenar. Jag var otroligt specialiserad på skidskyttet och är ingen, vad ska jag säga, duktig allround-skytt från start, utan jag är väl en träningsprodukt skulle jag nog kalla det för. Men eftersom jag jagar mycket nu för tiden så blir det ganska mycket kulskytt i alla fall, mest på älgbanan. Ja, men jakten betyder jättemycket för mig nu. Det är ju mitt absolut största intresse, och den tiden som jag la på sportskyttet förut försöker jag lägga på jakten idag. Mina främsta styrkor som skytt är nog att jag är ganska lugn och stabil för det mesta. Sen är som sagt, det var länge sedan jag tävlade, så att nerverna kommer säkert spela in en del. Men jag ser fram emot kulgrenarna framförallt. Från start tror jag egentligen att jag har en större talang för att skjuta kula än hagel. Mitt temperament passar kulskyttet mycket bättre. Så att jag hoppas att jag ska kunna utnyttja det lite nu. Ja, jag har egentligen inte så mycket förväntningar. Jag är den enda som inte är aktiv i gänget längre. Så att jag ska bara försöka göra mitt absolut bästa i alla grenar. Så får vi se hur långt det räcker. Nathalie tar alltså med sig en bom i protokollet. Och tittar vi till ställningen efter de 5 första skotten ser vi att det än så länge är rätt jämnt mellan samtliga deltagare. Men spänningen stiger nu när ytterligare 5 skott ska skjutas från platta 7.
Ja, det blir 4 bom på platta 7 för Nathalie. Ett resultat hon förstås inte är helt nöjd med. Ja, det hade väl kunnat gått bättre kan man säga. Jag tror att jag fick ihop 6 träff och på platta 7 på lådan så är det inte bra. Ja, 5 träff. Så att nu gick det bättre än vad förväntningarna var. Så att, men det kan ju snabbt ändra sig. Ja, men det är ju en god start på tävlingen kan vi väl säga. Det är ju pirrigt, tävlingsnerverna kommer ju in även om man säger att man är lugn. Men det känns jättebra att ha 10 träff med mig för de kommer jag inte bli av med. Oavsett hur det går på nästa omgång. Ja, det blev en likadan. 4 och miss på sista. Så jag försökte lite för mycket där och tog i lite extra men då gick det inte. Ja, men jag tycker att det är helt okej. Alltså jag är jättenöjd med det. Så att, det blir nog värre i dubbleringarna här nu. Ja, den här vändan var inte så lyckat. Men jag fick ner en duva. Ja, alltså jag har ju aldrig skjutit hagel förut. Så att jag får ner 4 duvor tycker jag är en bedrift. sen kanske inte så bra bland de andra. Men jag har i alla fall fått ner 4 och det är jag nöjd över. Ja, det har väl gått sådär då. Jag hade 7 av 10 blir det. 3 första och 4 i andra svängen. Ja, men det är just anläggen som är lite lurigt. Att jag har kommit upp fel helt enkelt och det behöver gå undan. Så att man har inte så mycket tid att justera. Jag tänker att de andra har ett par duvor att gå på nu till dubblerna på 4:an. Så får jag hoppas att min rutin hjälper till där. Hon får väl svettas lite i alla fall än så länge. Men jag tror att det är något lugnt. Jag får skärpa till mig om det ska gå vägen. Vi summerar ställningen och konstaterar att Rebecca har full pott. Emil stark 2 och även Carl och Morgan hänger på bra. För Nathalies del gäller det nu att revanschera sig på dubbléerna. Thank you.
Nej, men de var ju hela allihopa. Jag fick inte ens ner någon. Det är jätteroligt. Det smäller. Det är helt ny tekniker än vad jag är van vid. Det är bara att försöka följa med och göra sitt bästa. Nej, det var ingen hit. Bokstavligt talat. Jag hade ju 7 i första rundan då och sen blev det inte så många fler. Men nej, jag får nog hem och öva om det ska bli någon ledöverskott för mig. Ja, men 15 av 20 och jag är nöjd. Det är ju, mitt mål var ju att få med alla tornduvorna i dubblen. Ja, det var det jag fokuserade. Allt annat hade varit bonus. Skit är en svår ledduvegren tycker jag själv. Så det, ja, än så länge håller min plan. Lite svårt att hinna med. Den första duvan, när man väl får syn på den så är man ju för sen. Och sen så när duvan nummer 2 ska skjuta så är den ju långt bort i skogen. Så att, man vill ju ha fler, det är ju så. Tävlingsdjävulen kommer ju fram som vanligt. Nej, men jag fick beröm där nere efter det här, så att säger de att det är bra så är det väl det. Ja, men du vet, när jag var liten då var det mycket Duck Hunt, va, på Nintendo, så att det är där det kommer ifrån. Alla sa att det skulle vara väldigt enkelt på första grejen och sen så jättemycket svårare på andra, så att jag tänkte innan att träffa någon på det här dubbleringen så är jag nöjd liksom. Ja, jag kan inte påstå att jag är nöjd, men det finns mycket att ta igen. Men de andra var riktigt bra, men jag var långt ifrån bra kan man säga. Men jag är imponerad fortfarande över de andra. De flesta träffar ju faktiskt duvor på fyrans dubblé och det är riktigt, riktigt bra gjort. Med skitmomentet avklarat har Rebecca skaffat sig ett gynnsamt utgångsläge inför sportingen. Men hon är bara en poäng före pistolskytten Morgan, som visat sig vara en riktig naturbegåvning på ledduveskytte. Emil och Nathalie har förstås alla chanser att hämta ikapp, medan Carl och Elin ser ut att fightas om att undvika jumboplatsen. I nästa avsnitt av Mästerskytten.
Lerduvetävlingen fortsätter, men denna gång väntar 20 skott i Sporting. Ja, det är ju bara att försöka träffa alla som går, helt enkelt. Svårare än så är det inte. Duvorna går ju långsammare så man hinner tänka mer och då blir det lite fel. Ja, skam den som ger sig. Ja, vad är det jag inte har problem med? Som sportningsskytt så man klagar inte på vinden liksom. Vi drar också igång nästa tävlingsmoment som är luftpistol. Jag försökte få in några i det svarta där så att det känns som en bra måttstock att hålla sig. Jag har lurat på en massa grejer så att vi får se hur det går för dem. När jag kom i SOKs topp- och talangprogram så var det ju mycket enklare att kunna ta sig utomlands och skjuta. Innan hade jag inte råd att göra det, eller inte stöd för det. Men när jag kom med där så blev det, istället för att skotta skjutbanor så blev det många resor till Cypern och träna. Men det är inte fel, ni ledöverskyttar har det så himla bra. Alltså, det alltid är träningsläger i Cypern, i Italien. Det är inte alla kan jag säga. Och Spanien och... Ja, nej men då... Vi är lite avvista på att ta ett snack med gevärsektionen om det. Precis. Ja, men när jag tränade och tävlade som mest då var jag ju utomlands i alla fall en vecka i månaden i december, januari, februari, mars kanske också. Lite beroende på hur världskupperna låg. Så det var ju jätteskönt såklart att slippa minusgrader och mycket snö. Men däremellan sen då? Alltså få hålla igång eller var det lagom att skjuta en vecka och så paus? Nej, jag tränade absolut hemma också. Men då fick hon hjälp att skotta. Ja. Då var det skottat så då kom hem. Jag fick skotta själv tills jag blev varm ordentligt.